Ja, det är många som har försökt bygga en BB-8, men... För att göra det här som ett riktigt kandidatarbete så behöver vi få fram några differentialekvationer. Jag hade helst velat få utvecklad app så vi kan styra roboten. I slutet av maj så kommer det vara en mässa på Chalmers. Vi hoppas ju att vi kan visa upp en färdig BB-8-robot i maj.